Där handlar det ju snarare om att du försöker ta med dig lärdomar från ett bygge till nästa bygge. Välkommen till Logistikpodden. Om logistik, transport och supply chain management. Hej och varmt välkommen till Logistikpodden och uppstarten för hösten där vi ska bygga vidare på ett av våra favoritområden där det verkligen finns jättestor potential för logistiken att göra skillnad. Jag pratar såklart om bygglogistik och vi ska föra allting om trender och området i en intervju med Anna Fredriksson, biträdande professor Linköpings universitet. Varmt välkomna! Hej, jag heter Anna Fredriksson. Jag är biträdande professor i bygglogistik vid Linköpings universitet och leder en forskargrupp som forskar kring stadsutveckling och logistik. Ja, och välkommen till Logistikpodden då, Anna. Vi känner ju varandra sedan tidigare för du doktorerade på Chalmers samtidigt som jag var där, eller hur? Ja, precis. Du var ju färdig, eller blev färdig precis när jag började tror jag ungefär. Ja, men det stämmer. Jag disputerade 2007. Ja, och jag började 2006. Så då, ja. Ja, precis. Jag hade ju en liten, för er som kan räkna så vet ni att jag började som doktorand på 90-talet och sen disputerade jag 11 år senare. Och det ska inte ta så lång tid. Men under tiden så var jag ute i näringslivet och gjorde en massa roliga saker också. Så att då blir det så ibland. Ja, och det behövs. Vi forskare behöver komma ut mer i näringslivet, tycker jag i alla fall, personligen. Ja, jag är ju till och med en av dem som har pendlat fram och tillbaka. Och jag känner några till som har gjort samma resa. Och för mig är det ju väldigt, väldigt givande att kunna ha sett bägge världarna. Och det, man tar ju med sig den ena världen in i den andra. Det märkte jag ju när jag var på universitetet tillbaka. Då hade jag med mig mina företagskontakter. Och nu har jag med mig mina universitetskontakter. Och det skapar ju väldigt mycket spännande samarbetsmöjligheter. Ja, men det gör det. Och det blir också enklare att samarbeta, tror jag, om man har personer som du, PO, som överbrygger skillnaden och också kanske minskar rädslan för oss akademiker. Att vi inte är så torra som man kan tro. Ja, nej, men det och som sagt var, det här myten om elfenbenstornet, den behöver man slå isär lite grann. Forskare sitter inte i ett elfenbenstorn och studerar de stackars människorna som går omkring där nere, utan det handlar ju om ett bred framförallt inom ett område som logistik då. Där vårt laboratorium, om jag pratar som forskare, det är ju inte ett laboratorium där vi går omkring med vita rockar och håller parametrar isär. Utan det är ju verkligheten, det är företag som vi forskar på. Och då behövs den här väldigt, väldigt breda kontaktytan, såklart. Ja, och det behövs den här, som du säger, för att vi ska förstå och kunna generalisera, vilket är ju det vi försöker göra, skapa generella modeller eller processbeskrivningar eller liknande av hur saker och ting funkar. Då måste vi ha sett många olika typer av exempel. Och då är det ju otroligt viktigt att vara ute på byggarbetsplatserna eller vara ute på i fabrikerna. Och se hur det funkar. Ja, och byggarbetsplatser som sagt var. Du jobbar ju med bygglogistik då främst. Och det där är ett område som vi har haft upp lite grann i podden tidigare. Men vi har aldrig pratat med någon forskare som har hållit på med det. Du är väl en av de få i Sverige som gör det än så länge. I alla fall som kommer från logistikhållet. För att ämnet är ju ett sånt här multidisciplinärt ämne där det är mycket, mycket väg och vatten till exempel. Och arkitekt och andra professioner som är inne och jobbar. Men om du skulle beskriva bygglogistik för någon som inte vet vad det är, vad är det för något? Ja, gud, vilken bra fråga. Nej, men bygglogistik, säger vi, det handlar ju mycket om att planera och styra upp de flöden vi har till, från och på byggarbetsplatsen. Och det här är väldigt viktigt, att det handlar både liksom om att jobba med allt från hur kan vi förbättra olika typer av lastbärare, hur kan vi förbättra ruttplanering till och från, men också hur man då kan arbeta för att ha en mer samordnad planering mellan de olika aktörerna i den här kedjan. För det som är speciellt med bygglogistik, skulle jag säga, det är ju att den bygglogistikkedjan eller försörjningskedjan i bygg, den är väldigt fragmentiserad. Den är väldigt uppdelad mellan många olika aktörer. Och vi har också många olika typer av materialflöden. För jag menar, ett hus, det består ju av allt från betongstomme till trä, till gips, till isolering, till skruv, mutter och en hel del catering faktiskt, eftersom många,
det är många personer som jobbar på en plats och behöver mat. Det har jag faktiskt aldrig tänkt på nu när du säger det. Jag tänkte, folk har med sig matlåda eller letar upp lokala pizzerian, men det kanske är så att till stora arbetsplatser beställer man mat. På större arbetsplatser är det nästan enklare att beställa mat, för att då får du, annars blir det ju det här springet, det här åket, att många, antingen de som inte har det mat med sig, de ska åka iväg och köpa och då förlorar du massa tid på det, särskilt de byggarbetsplatserna ofta ligger ju kanske lite avlägset i ett område som du ännu inte har byggt upp, där det inte ännu inte har etablerats pizzerier eller liknande. Det är en annan sak om man kanske bygger om eller något liknande i en existerande miljö. Då kanske det inte är lika mycket catering. Nej, just det. Och tittar man på klassisk logistik då, så handlar det ju ofta om att jaga marginaler. Alltså att man trimmar in ett system och man har gott om tid på sig. Man bygger en fabrik och sen i den fabriken ska man tillverka saker. Och man kan göra experiment, man kan testa och ett halvår senare har man förbättrat någon produktivitets-KPI med 0,5% och så får någon bonus till jul då, för det här var bra gjort och så vidare. Det antar jag att sånt där är lite svårt att göra när allting ändras och ett byggprojekt är ju annorlunda från dag ett till dag två. Ja, alltså det skiljer ju, för man kan inte jobba med den här massa optimeringen som du säger på ett bygge. Det här handlar ju snarare om att du försöker ta med dig lärdomar från ett bygge till nästa bygge. Men också ett byggprojekt, ofta kanske man tänker att oj, det är så kort, men en hel del byggprojekt kanske är 3-4 år. Och då har du ändå ganska lång tid att etablera den här temporära fabriken på. Men det man får jobba mycket med i bygg, det handlar ju väldigt mycket om att planeringen skulle behöva, man behöver lägga väldigt mycket tid på planeringen för att få ett bra planerat system från början när man kör igång projektet. Och det är väl där det brister mycket idag, skulle jag säga, bygg. För att problemet är att man ser logistiken som en operativ fråga. Det är någonting vi sätter igång och göra, inte planera för, utan göra när vi sätter spaden i backen. Då börjar vi tänka logistik. Och då har ju alla förutsättningarna låst sig och vi då logistiker kommer in alldeles för sent och får inte liksom få bara arbeta med, vad ska man säga, ett sätta förutsättningar. Medan skulle man få komma in tidigare så skulle man kunna vara med och påverka förutsättningarna och på så sätt effektivisera väldigt, väldigt mycket. Ja, men det där, och det där har man ju sett. Vi har haft några gäster genom åren i podden som har pratat om just sånt här. Ett exempel som jag brukar dra, jag lyssnade på ett föredrag på logistik och transport för många år sedan, var detta om när man byggde om posthotellet i Göteborg. Dels var det ju då under management av Peter Stordalen, vilket var väldigt, väldigt, alltså det fanns hårda deadlines, så kan man väl säga. Han skulle ha invigning dagen efter slutbesiktning bland annat. Vilket alla i byggbranschen bara skakar på huvudet när de hör. Vad de gjorde där, för det var ju jättetrångt, det fanns ingen uppställningsplats, fanns ingen lageryta, ingenting. Då anställde sig en person som blev diktator, skulle jag kalla henne. Hon bestämde precis allt som skulle levereras in och de fick 15 minuters tidsfönster. Sen skulle de vara därifrån igen. Och på så sätt så lyckades de då få in och ut allt material mitt på Drottningtorget i Göteborg. Och klarade byggtiden, mer eller mindre i alla fall, skulle jag tro. Ja, men det, och den diktator som du kallar, den brukar vi kalla för logistikkoordinator. kanske lite mer positivt, men det, man måste vara ganska hårdhudad för att ha den rollen. För att det är ju många aktörer som ska styras upp och det är många aktörer som måste hålla sig till reglerna. Och det är många aktörer som inte är vana vid att behöva förhålla sig till någonting som har med logistikplanering att göra. Utan nej, men jag vill alltid se till att mina gubbar kommer den här tiden och jag har alltid fått min lossning när jag har bett om det. Och ja, jag ringer bara Berra så kommer han. Så det är en kulturell problematik där. Men det som har hänt de senaste åren sedan de byggde posthotellet är att man börjat använda de här logistikplaneringssystemen eller planeringssystemen som ju funkar då som en koordinering. Det blir ju, oftast är de väldigt enkla och ser mest ut som någon form av större Outlook-kalender. Men då liksom finns det lossningszoner som du kan boka då med olika tidslottar. Men också då, till exempel om du behöver någon speciell lossningsutrustning eller ja, inbärningsfunktionalitet eller någon annan typ av ja, saker du behöver för att lossningen då eller lastningen ska gå så effektivt som möjligt. Mm. Just inbärning vet jag, det hörde jag, och det var många år sedan också. Det var i Uppsala, det hade dykt upp någon studentförening eller det blev en side business för studenter att bära in byggmaterial på kvällarna. Så att när snickaren kom på morgonen så var gipsskivorna redan framme vid rummet där gipsskivorna skulle upp. Yes,
Det är fortfarande ganska vanligt att man har studenter till det här. Så det är en ganska bra extra knäck. Och det som är bra om man kör det extra knäcket, om man då är intresserad av logistik i byggbranschen, är ju att man vet i alla fall hur det funkar på golvet. Om man skulle köra det extra knäcket. Ja, och jag hade tänkt att vi kunde komma till det lite senare, men vi kan ta det redan nu. Om man då är intresserad av en karriär inom bygglogistik, vi har ju många studenter som lyssnar på Logistikpodden, och byggbranschen är ju ingenting man har förknippat så mycket med logistik historiskt, även om alla som liksom börjar skrapa på ytan förstår att det är så komplext. Hur går man tillväga för att ta sig in i den här branschen? För jag antar att det finns ett stort behov. Det finns ett gigantiskt behov. Och jag skulle säga att det som har hänt de sista kanske 3-4 åren är att de flesta större företag har börjat upptäcka att de har behov av logistikkompetens. Så idag har ju alla större entreprenörer sin egen logistikavdelning. Må den vara förhållandevis liten med tanke på de här bolagens storlek, men ändå det finns. Och även nu, vad vi kan se då är att de alltså mellanstora, regionala stora aktörerna börjar också ha sina egna logistikkoordinatorer och avdelningar. Men det man kan göra är att, dels har vi då Campus Norrköping som en av de få då, bygglogistikkurser. Vi brukar också ha en logistikkurs för våra program som heter Samhällets logistik, där vi då erbjuder case inom bygglogistik. Och sen har vi många av oss som gör exjobb inom bygglogistik, och då på det sättet lär man sig och förstår hur man då kanske ska anpassa de mer generella logistikkunskaperna till det som funkar i byggbranschen. Och ja, alla de exjobbar jag har haft inom bygglogistik har fått jobb innan man är färdig i princip. Ja, men jag kan tänka mig det. Och om man ser på typiska arbetsgivare, då tänker ju alla på de här stora byggjättarna, Skanska, Peab och så vidare. Men jag antar att det finns många olika typer av roller. Det finns ju även på beställarsidan, antar jag, ganska stort kompetensgap. Du sa ju det själv att när man... Det är först när man drar igång själva det operativa delen som logistiken kopplas in. Så att här antar jag att beställarsidan får en väldigt viktig roll. Beställarsidan är ju otroligt viktig. Det är ju den som sätter i princip villkoren för hur saker och ting ska gå till. Och där kan man ju också se att det finns ett växande intresse. Och jag skulle kunna tro att inom 5-6 år så har nog de flesta större fastighetsägarna som bygger mycket nytt, kan man väl säga, som utvecklar mycket nytt, som HSB, Vasakronan, regionerna, sjukhusbyggen tänker jag då framförallt. De kommer ha anställda logistiker med fokus på bygg för att få till med det i planeringarna. Men det finns också en hel del bygglogistikkonsulter. Nobolog, Svensk Bygglogistik, Lambertsson har ett gäng. Och även de här uthyrarna som hyr ut liksom maskiner och liknande, det är också väldigt mycket logistik. De har börjat erbjuda extra tjänster då i form av logistikplanering och liknande, som Kramo och Lambertsson igen, men även Ramirent. Och sen kan vi också se att det börjar komma, även materialleverantörerna börjar också erbjuda den här typen av tjänster, som Optimera, Saint-Gobain, den organisationen, men ja, även Beijer och liknande. Man ser att det finns ett behov att kunna serva byggentreprenörerna med mer än bara material eller maskiner, och därför vill man då erbjuda logistiktjänster. Det gynnar ju även dem också, tänker jag. Alltså de här leverantörerna, för då får de mer ordning och reda. De kan börja jobba proaktivt. Det är lite grann som det här VMI-konceptet inom logistik, att man äger kundens lager. Så att du bestämmer när lagret ska fyllas på, inte kunden. För då, och sen har du en service level bara du måste hålla dig till. Max så här många och min så här många i lagret. Sen får du åka dit när du vill. Är det den typen av lösningar vi ser då, när kunderna eller leverantörerna så att säga tar över en del av ansvaret? Ja, och framförallt så är det väl så att man kanske, de flesta lösningarna där innefattar också att man kanske ruttar materialet via deras lager då. Alltså många av de här byggmaterialhandlarna har ju lokala lager. I princip i varje större eller mellanstor stad så finns det ett lokalt lager i form av en byggvaruaffär helt enkelt, som ju är ett stort lager. Och då ruttar du egentligen allt materialet via den då, och sen kanske så ropar man av från byggarbetsplatsen och fyller på. Men det som är vad som är, vinsten för byggmaterialhandlarna är ju precis det du säger, PO, det vill säga att de får ju den här informationen om vad byggprojektet kommer behöva mycket, mycket tidigare, och kan på så sätt optimera sina inleveranser och sina lagernivåer. För det som är bra att ha med sig här är att
logistiken i byggbranschen är idag väldigt dyr, för att man har vant sig från entreprenörens synvinkel att kunna beställa något dagen innan och ha leverans dagen efter på i princip allt material och maskiner. Så de här byggmaterialhandlarna och maskinuthyrarna då, de sitter ju med gigantiska lager och har då en jättestor kapitalbindning. Och kan de då få information om projektens behov lite tidigare, så kan de ju på så sätt optimera eller förbättra sin lagerhållning och på så sätt minska sina kostnader också, samtidigt som de kan erbjuda bättre service till kunden. Men det är också en av de här tjänsterna, det finns ju jättemycket tjänster att utveckla här, och det är ju det som är spännande med bygglogistiken. Det är liksom, man får vara med i ett utvecklingsskede som man kanske inte får vara med i traditionell industri, där det liksom är mer ett mognadsskede. Men en av de här tjänsterna som har kommit upp de senaste åren, det är ju precis ett sånt där VMI-lager som du beskriver, PO. Men då är det ju kanske en container eller en shop on site, kallar man det ofta. Att man har ett mini-affär som är bemannad faktiskt då på byggarbetsplatsen, och så får man gå dit och köpa det förbrukningsvaror i mångt och mycket då. Istället för att skicka iväg två gubbar till Hornbach. Nej, men då förstår jag. Men det här är ju också viktigt att ha skillnaden också. Här är också mellan stora och små byggarbetsplatser. Så de här lösningarna funkar ju kanske för större byggarbetsplatser där man liksom har många att dela kostnaden på. Men det som är spännande och kvar att utveckla är ju vilka typer av sådana här tjänster kan man ha för mindre ställen. Ja, det finns ju, kan jag tänka mig, precis som i alla branscher, en väldigt lång svans av projekt där man inte riktigt känner att det är värt besväret att bygga upp någon form av infrastruktur och sådär, utan man tar det liksom lite mer ad hoc. Så är det ju inom transport också. Det är först när det är stora mängder som man börjar gå in och detaljplanera. Men då kommer vi in på det som egentligen är den stora möjliggöraren här, och det är ju digitala hjälpmedel. För det är ju digitala hjälpmedel, struntar ju i om det är en long tail eller short tail egentligen. Det är lika lätt att hålla reda på många enskilda små saker som en stor för en dator. Och framförallt kan man använda dem för att fatta beslut och sådär. Jag har ju doppat tårna i byggbranschen under 30 års tid fram och tillbaka. Och jag har ju aldrig blivit, det har ju aldrig slagit mig hur hög digital mognad de har direkt. Utan tvärtom så har det funnits ganska stor potential de gångerna jag har varit inne. Men jag har fått känslan av att det har börjat vibrera lite grann, eller? Jo, men det ska jag säga. Det har lossnat. Det har det. Sen är det ju, ja, förändringen kommer långsamt. Men jag tror att förhoppningsvis så befinner vi oss i liksom att snart, som proppen ur här. För nu börjar de digitala hjälpmedlen finnas. Det finns planeringssystem och liknande som är så att säga inriktade mot byggbranschen. De som har varit tidigare har ju varit kanske mer generella logistikplaneringssystem, vilket kanske inte har funkat riktigt för byggbranschens behov fullt ut. Men sen är det också det här med att man måste börja se värdet av information. Man måste se värdet av data för att man ska kunna förstå varför man ska börja använda digitala hjälpmedel. Och problemet är ju återigen av den här fragmentiserade försörjningskedjan, där värdet av datan eller informationen kanske ligger hos, som vi var inne på, materialleverantörerna, uthyrarna, underentreprenörerna och så vidare. Medan den som sitter för det mesta av informationen är entreprenörerna och beställarna, och de kanske inte riktigt fullt ut än ser varför ska de dela med sig av den här informationen. Alltså det finns ju fortfarande ganska ofta, stöter man på sådana här skräckexempel där man då hör en materialleverantör eller en uthyrare komma till en byggarbetsplats, inse att de inte fått rätt adress, de har inte fått rätt vändradie, det vill säga att de kan inte komma runt med lastbilen, de måste åka iväg därifrån, komma tillbaka med en annan typ av bil för att sedan kunna lossa eller lasta. Och det här är ju rent resurslöseri liksom. Och men att förse någon med en korrekt adress och kanske ett telefonnummer att ringa när man kommer fram, det borde vara, som du säger, det ska inte ske ens att det inte finns det digitalt tillgängligt. Nej, jag tänker på en före detta kollega till både dig och mig, Henrik Sternberg, som visade i sin forskning hur, framförallt nere på kontinentaleuropa, hur lite respekt man hade för lastbilschauffören och lastbilschaufförens tid. Där man kunde få gå i timmar och vänta på, vi är på väg och äter lunch nu, du får vänta liksom. Du kan inte lossa förrän vi är tillbaka och massa sådana här saker för dålig information. Snacka om lågt hängande frukter. Ja, och det är precis samma, kanske inte att man är respektlös i byggbranschen, men man förstår inte effekten för de här andra i kedjan. Man är så upptagen av att bygga, man ska bygga sitt hus eller bygga sin bro eller det man ska bygga, och det är man jäkligt duktig på, man är förbaskat duktig på att bygga det, men man tänker inte på hur då
ett effektivt materialflöde och hur det jag kan göra för att göra, underlätta för någon annan att skapa effektivitet. Det är väl det som saknas, det steget ofta. Och vi började ju att prata lite grann om bygglogistik och att det är komplext. Vi nämnde posthotellet och att det behöver koordineras och så vidare så att man får någon övergripande plan. Nästa steg på det, och det vet jag att det är ganska hett just nu inom byggbranschen, det är ju att man bildar nästan som ett företag runt ett stort byggprojekt. Man kanske inte bildar ett fysiskt, en juridisk person, men man skriver kontrakt mellan alla entreprenörer där alla får ta del av vinster som görs. Och därmed så kommer elektrikern att bli varnad för att nu håller du på att borra in i ett rör. Här, av rörmokan. Tidigare så kanske de skett i det. De kunde inte göra sitt jobb och sen åkte de till nästa ställe. Det där är ju en sån sak som då skulle främja det här lite mer proaktiva synsättet. Och att man faktiskt också delar med sig av sina planer. För att det är ju ingen överraskning att vi ska ha tre bil och släp med isolering nästa tisdag. Det står i planen. Det vet ju någon om. Varför ska man då vänta till måndag med att beställa det? Precis. Och jag tror alltså och också få de kontrakterna att täcka mer än det som händer på sajt. För det är väl det som är lite också problematiken, att man är väldigt medveten och har, ska jag säga, de senaste åren ganska fått bra planering, samplanering mellan de olika underentreprenörerna och liknande på sajt, så att vänt och el och målning och liknande kommer in i rätt turordning och så vidare. Men att då få in samma tänk med materialflödet, och där är vi kanske inte riktigt än idag. Och att det finns något som heter arbetsdispositionsplaner, APD-planer i byggbranschen. Och att börja jobba aktivt då med både inre och yttre APD-planer. Och i och med att det är det som är det häftiga och det roliga också tycker jag med bygga, är att det är ju inte en fast fabrik, utan fabriken byggs ju medan du arbetar i fabriken medan den byggs. Du är en del av fabriken. Och därmed så blir de här planerna, måste ju vara levande och de måste uppdateras kontinuerligt och då sen delas då med alla. Det betyder ju att du får en möjlighet att göra en ny, alltså så här, ny logistikplanering kanske varje vecka. Ja, jag tycker det här är superintressant och jag tänkte byta ämne lite grann, eller egentligen inte, vi pratar om bygglogistik. Men det finns något som en logistikprofessor en gång sa, jag tror att det var Sten Wandel, han kallade det för epsilonforskning. Epsilon brukar beteckna ett mycket litet tal i ingenjörsvetenskaperna. Och epsilonforskning, det är alltså när man bedriver forskning och man adderar en pytteliten decimal till något tidigare känt ämne. Och den enskilda forskaren kanske inte kommer att märka, kanske forskning är sånt, att man adderar små steg och tittar man tillbaka 5 år så händer det jättemycket. Men tittar man på ett enskilt forskningsprojekt så händer nästan ingenting. Och så tittar man tillbaka på såna här giganter som Isaac Newton och övriga som verkligen, det var precis raka motsatsen. De uppfann helt nya vetenskapsgrenar när de började slipa kikarglas och allt vad de höll på med. Jag får känslan av att bygglogistiken är inte, eftersom det inte är en mogen disciplin än, så blir projekten ofta väldigt, väldigt konkreta och det sker mycket varje projekt. Så jag är jättenyfiken på att få höra vilka projekt ni kör eller har kört och vad ni har jobbat med. För det här är ju liksom, det är stora kliv vi pratar om. Ja, men det är jättekul och det är ju därför tror jag många av oss tycker att det är så spännande med bygglogistik. För att det är ingen epsilonforskning här inte. Här är ibland jättekliv, men samtidigt är det en bransch som är kanske svår att få med sig ibland. Men vi har bland annat kört och kör ett projekt som heter Störningsfri stad. Ett jättespännande projekt där vi försöker skapa en visualiserad planering av alla byggprojekt och deras transporter i en stadsmiljö. Det vill säga att när du har i en stad har du aldrig bara ett projekt. Du har ju många olika projekt. Och alla de här projekten har ju oftast, deras försörjningskedja ser väldigt lik ut. De bygger in i centrum. Och sen har du leveranserna som kommer utifrån något industriområde eller utifrån någon större väg om det är mer långväga transporter. Och då ska de ju igenom resten av stan för att komma in till centrum. Och då uppstår det något som kallas för kaskadeffekter. Det vill säga att det här är stora, tunga transporter. Och ungefär 50% av dagens transporter kommer innan klockan 9. Det är ett byggprojekt har vi kollat upp. Det betyder att väldigt många av dem kommer samtidigt också. Och då får vi ju köer. Vi får problem med att det kanske anländer många
transporter samtidigt i projekt, särskilt då om man inte har någon bokningskalender. Och då stannar ju de utanför på vägen och gör köer. Och vi har också det här problemet som jag sa med att man kanske inte har telefonnumret till den som ska öppna grinden. För det är inte alla projekt som har automatisk grindöppning idag. Och då är det ganska vanligt, om ni bara tittar runt omkring er, att man ser att man har en stor lastbil med släp som ska köra en vänstersväng över en väg mitt i morgonrusningstrafiken. Den händer nog ett par gånger i veckan i varje större stad i Sverige. Och det här skapar ju enorma störningar på resten av trafiken. Och då vill man från kommunernas synvinkel kunna vara med och påverka då hur man organiserar logistiken i olika projekt för att man då ska få så lite störningar på staden som helhet. Det vill säga, om man bygger många projekt i samma område, då kanske inte alla ska få komma samtidigt. Man kanske ska ha slottider till själva området och sen slottider på innan på området. Man kanske ska ha nattleveranser som man har ofta till sjukhusprojekt för att inte störa patientflödet. Eller man kanske ska ha specifika ruttningar då för vissa projekt. Så, och då vill vi kunna visualisera det här för alla kommande projekt i en stadsmiljö för att på så sätt kunna visa vart det kommer uppstå problem så att vi kan hantera dem i förväg. Så nu får man in en helt ny kategori av stakeholders då. Nu lyfter du också in stadsplanering, alltså, eller de som ser till så att staden funkar operativt och som styr flöden i staden. Och komplexiteten blev just nu 10 gånger större. Mm, precis, och det är det som är spännande. Det är jättekul. Men sen har vi också andra projekt, som är ett projekt som heter Fossilfri bygglogistik. Det handlar väldigt mycket om då hur vi ska åstadkomma omställningen till fossilfria transporter 2045. När vi har 90% av byggtransporterna går på väg. Byggtransporterna utgör ungefär 50% av stadens godstransporter viktmässigt, 20-30% antalsmässigt. Så det är en ganska stor påverkan. Och det här, tittar du då på många, men man vill inte riktigt erkänna det. Och dessutom om du tittar ur ett projekts synvinkel så är ungefär 10% av CO2-utsläppen under byggtid är relaterat till transporter. Så här finns ju en jättepotential i att förbättra genom samordning, bränslebyten, andra typer av fordon och så vidare. Och hur ska vi då åstadkomma det och vad är det för typ av tjänster som bygglogistikbranschen bör erbjudas och ja, och vad kommer det innebära när vi börjar elektrifiera fordonen? För då återigen, det blir också väldigt mycket mer spännande i byggbranschen i och med att den är temporär. Så har vi en temporär byggarbetsplats, jaha, men vi behöver ju ladda fordonen. Ska vi sätta upp laddfunktionaliteten eller laddinfrastrukturen innan vi bygger projektet? Tidigare har det varit något man gör på slutet i ett byggprojekt. Men om vi ska utnyttja det under byggtiden måste vi ha det på plats från början. Och det är återigen då behöver vi behöva jobba med ledningsägare och elbolag och elnätsbolag och så vidare. Det här är ju supercoolt. Om man säger, vilken roll har ni som forskare då? Är ni där med vita rockar och studerar och går hem och skriver rapporter? Eller hur fungerar det? Nej, men jag skulle säga att vi som forskare i byggbranschen är facilitatorer. Vi är de som spelar in nya idéer och som får vara lite, kan utmana lite. För att det är väl det som är fördelen kan jag tycka som forskare. Man ses ju lite som knäpp. Och då är det inget som reagerar om man ger ett knäppt förslag. Det här är så kallad aktionsforskning då, ska vi förklara. Jag brukar förklara skillnaden mellan den forskningen folk ofta tänker på. Laboratoriet och vita rocken, att där är det ju forskning där man i princip man släpper ner råttan i labyrinten och sen så gör man anteckningar och ser hur råttan tar sig fram och så mäter man hur fort det går och sen ändrar man på något och så ser man hur fort det går och så vidare. Och då bedriver man forskning på hur bra råttan tar sig igenom labyrinten. En aktionsforskare går ner i labyrinten och säger till råttan, du sänk till höger här framme, för då kommer du fram snabbare. Det är vad en aktionsforskare gör. Och sen dokumenterar man detta och dokumenterar hur branschen ställer om sig och lär sig och så vidare. Och det där är ju väldigt, väldigt kraftfulla metoder i en bransch som logistik. Där forskaren sitter på en massa generell kunskap som kanske inte de här proffsen som jobbar varje dag med detta besitter. Men de är bra på det de gör, men de har inte den generella kunskapen och erfarenheten. Det tror jag också. Och de har inte heller, med all respekt, för de har ofta så otroligt mycket att göra. Och de har massa akuta problem, så de kanske inte heller har tiden att lyfta blicken lite.
Och den har ju vi som forskare kanske, precis som du säger, vi går mellan olika projekt, vi ser massa olika lösningar och så kan man alltid ställa sig frågan, men varför kör vi inte den där lösningen vi såg där borta på det här projektet? Vad skulle det innebära? Och helt plötsligt så kanske man har planterat en idé som till att börja med, men det där går ju inte hos oss. Ja, men vänta lite, om vi skruvar lite här och vi skruvar lite där och ändrar lite där, men då kan det faktiskt funka hos oss. Och där jobbar vi väldigt mycket just med tanke på liksom hur ska man kunna planera och styra transporterna, men även också vad skulle hända som sagt om vi elektrifierar? Vad skulle hända om man skulle kunna tänka sig att använda vattenvägarna? Kanske inte hela vägen, för att det finns kanske inte vattenvägar hela vägen, men om du ska göra någonting, ta ut väldigt stora mängder massor från en central stad där vi ändå har en fungerande å eller kanalstruktur, skulle man kunna ta ut det till en plats längre utanför stan, lasta om det och sen till lastbil? Vad skulle det innebära? Då skulle vi få bort massa transporter från en väldigt hårt belastad central belägenhet och använda sjövägen. Men det är ju inte så vi brukar jobba. Men det skulle kanske gå. Och helt plötsligt så börjar man tänka nytt. Det här är ju väldigt intressant. Och jag tänker, vi har ju varit inne på det här att det finns ju olika nivåer. Det finns ju de här huvudbyggherrarna egentligen, eller de stora företagen som ansvarar för hela byggnationen. Och sen har du hela vägen ner till enmanselektriken som kommer in och gör en våning på kontrakt åt någon som har kontrakt åt någon som har kontrakt åt den här stora då. Om du skulle ge liksom lite tips kopplat till logistik då, till de här olika aktörerna. Om man nu inte har tänkt så här, inte jobbat så här eller inte kommit i kontakt med. Vad bör man börja nysta eller vad bör man tänka på först? Ja, om man tar de stora aktörerna så tycker jag att man, där är man så pass stora så, och man har massa specialkompetenser till exempel kopplat till miljöutvärderingar och så vidare. Så varför inte ha en logistiker? Det tycker jag. För att logistiker kan också påverka utsläppen och på så sätt få bättre miljöpåverkan. Sen att använda sig av, ta fram, vi jobbar mycket tajt med vissa större byggare idag om det här att de ska identifiera standardlösningar, det vill säga att det här ska vara hygienfaktorer, det här ska vi ha på alla våra byggprojekt. Och då brukar vi i alla fall förespråka att man ska ha en lossningskalender. Den bara måste man ha nu för tiden. Styr upp transporterna så de inte kommer samtidigt. Det är en hygienfaktor. Den ska också samla in data. För att nu är det nämligen lagkrav på att man ska redovisa sina CO2-utsläpp för transporterna kopplat till byggprojekt. Och då får man liksom två flugor i en smäll om man samlar in rätt data i en sån kalender. Och man ska alltid fundera på om man behöver ha inbärning eller inte. Där kan väl liksom storleken på projektet avgöra det hela kan jag tycka. Men är man ett större projekt så ska man ha inbärning. Och att man också funderar på en logistikkoordinator i ett större projekt. För att man behöver den här, som du sa, diktatorn som håller ordning och reda. För annars så följer inte alla reglerna. Och då, så fort någon slutar följa reglerna, då blir det kaos. Det har väl alla provat hemma någon gång. Så fort du slutar plocka undan så börjar bergen växa av tvätt och liknande. Men är det ett mindre bolag? Det handlar väldigt mycket om att kunna tänka igenom hur beställer jag hem mina material? Kan jag se till att jag har leverans av material kanske en gång i veckan istället för att jag åker och hämtar flera gånger i veckan? Jag förlorar massa tid på det. Skulle jag kunna tänka mig att jag hittar någon form av sätt att dela leveranser med grannprojektet? Eller att jag om jag är väntkille går ihop med elkillen om leveranser från samma bolag? Och där kommer ju också, tror jag, de här byggmaterialhandlarna spela en jättestor roll med de typen av logistiktjänster de kommer erbjuda. För där kommer de kunna rikta in sig mot de här lite mindre spelarna och kunna erbjuda då liksom kanske en större palett av lösningar som de får bättre logistik genom sättet de köper sina material. Så, men ett planeringssystem, det ska man ha, det tycker jag. Ja, men jag håller med. Det är A och O, alltså utan att ha någon form av register slash delad vy så kan man inte göra någonting vettigt. Häromdagen så var du och jag på samma seminarium. Jag var moderator och du var talare och paneldeltagare på ett seminarium som heter Synka Mera som handlade just om byggbranschen och digital informationsdelning kan man väl säga. Och det bottnade i bland annat då att det finns flera myndigheter, Naturvårdsverket, Boverket och så vidare som ställer krav, och Trafikverket också, som ställer krav på rapportering från byggnationsprojekt. Du nämnde det alldeles nyss. Man ska CO2-rapportera och det finns en massa annat sånt här. Och de
De ställer krav på olika format, olika typer av blanketter som ska fyllas i, och det här skapar väldigt, väldigt mycket administration i byggbranschen. Dessutom så finns det ett stort behov av informationsdelning mellan aktörer i byggbranschen. Så det vi pratade om där var ju om inte det är dags för någon form av standard. Och då nämnde man BIST, byggbranschens elektroniska affärsstandard, som en sån standard som har funnits i ganska många år. Att man helt enkelt bestämmer sig för att nu ska alla prata esperanto i det här systemet, och så får man jobba som man vill. Vad är din syn på den typen av utveckling? Jag tror att det måste. Jag tror vi måste ha en standard. Men BIST är ju en standard för informationsdelning. Det betyder ju egentligen inte att alla system måste se likadana ut, utan att det är bara att systemen kan tala med varandra. Och det tror jag är en viktig skillnad att betona här. För att jag menar, även om man vill ju kanske inte ha exakt samma information mellan de olika aktörerna, men det bygger kanske på samma grunddata. Så länge man kan utbyta grunddatan på en standardiserat sätt, så kommer administrationskostnaderna gå ner jättemycket om vi får till det här. Men det var ju någon som på det här seminariet pratade om Skatteverket och deras förmåga att sammanställa alla våra utgifter från alla möjliga håll och kanter i deklarationen, om man får det automatiskt nu för tiden. Egentligen borde man kunna göra något liknande då för CO2-utsläppen och de andra sakerna man ska redovisa i byggbranschen. Men då måste man ju börja koppla samman system. Och man måste börja dela information, och man måste också se det som ett, ska man säga, som ett värde och inte som en risk att dela information. För problemet i byggbranschen är att man ser väldigt många saker som en risk. Och det har ju lite att göra med att man ha den här projektmentaliteten, att allting som är annorlunda och nytt, det är en risk för förseningar i projektet. Men för min del så har jag otroligt svårt att förstå den aspekten, för jag menar, jag tänker så här, planering, styrning, ordning och reda, det är väldigt sällan förknippat med risk för mig. Däremot så är det förknippat med att jag omfördelar min tid, det vill säga att jag gör mycket arbete innan och lite efter. Och idag blir det tvärtom. Idag är det lite arbete innan och mycket räddning efter, skulle man kalla. Kabaujsare var det någon som sa på det seminariet. Men man är skitduktig på brandutryckningar inom byggbranschen. Men man kanske ska börja bli lite mer tråkig, helt enkelt. Ja, eller mer förutsägbar. Tråkig. Jag tycker det är jättetråkigt när något är helt förutsägbart. Jag gillar ju att bli överraskad. Men det är ingenting jag skulle vilja att man blir professionellt. När man har till uppgift att göra någonting så effektivt som möjligt, då vill man ju verkligen ha koll. Och det är ju det precis allting handlar om. Vi har ju mest pratat om husbyggnation, och det är liksom det, vi har rört oss i det spacet att man bygger en kåk någonstans, och folk tänker nog på ett stort hyreshus eller ett stort hotell eller någonting som man bygger. Men en väldigt stor del av vårt byggande sker ju i form av anläggningsarbeten. På det seminariet vi pratade om till exempel, så var Trafikverkets underhållsdirektör där. Och hon är ju ansvarig för att alla våra vägar och järnvägar ska vara i sånt skick att de går att använda. Vi pratar gigantiska projekt. Är det något ni tittar på också? Ja, och det är något vi har kommit in mer och mer på de senaste åren. För att det är ett väldigt outforskat område, kan man säga. Och det är också ett väldigt spännande område, för då börjar man verkligen komma in på det här med cirkularitet. Cirkulära materialflöden och massor som är sten och grusmaterial, jordmaterial. Det är ju någonting som det är ett naturmaterial som vi återanvänder otroligt lite i Sverige i förhållande till vad vi skulle kunna återanvända. Men då kommer det kräva en helt annan typ av logistik i projekten. Och det är jättespännande hur man ska organisera den logistiken för att få det så effektivt och miljömässigt som möjligt att återanvända material. Liksom. Ja, vi har ju träffat både Norditech som håller på med den här typen av cirkulära flöden, och Fredrik Norman från Skanska som jobbar med anläggningstransporter där. Och jag nämnde det säkert i avsnittet, men jag presenterade på det här Synkamera en studie som vi gjorde på Chalmers 2003. Så hittade vi en gigantisk potential för att samordna flödena av schaktmassor i Göteborg mellan olika projekt. Upp till 80% kunde man spara i kostnad och emissioner och allt sånt. Om man istället för att åka till en deponi och hämta schaktmassor faktiskt använde det som grävdes upp en kilometer bort. Fast av ett annat byggföretag då. Och trots det hände ingenting. Det var ett examensarbete 2003. Det hände ingenting. Och analysen vi tittade på där efteråt, det var ju att det är för komplext för att bry sig om så små volymer.
man bryr sig när man ska bygga en ny Götatunnel till exempel. Då är det så jättestora volymer, massor, att då vet man precis vad man ska göra med dem, för att det är så mycket pengar i det. Men ska man bygga en busshållplats eller renovera en bit väg, då tänker man inte alls på att man faktiskt hade kunnat hämta de här massorna mycket, mycket närmare. Mm. Och där återigen kommer man in i det här med stadsplanering och trafikplanering. För att var man kan hämta de här massorna ifrån avgörs ju vart det finns tillstånd att lagra de här massorna. Och då måste det komma med redan i stadsplaneringen att det finns ytor för det här. Och idag pushas de ytorna längre och längre ut från stan, och då får vi allt mer och mer utsläpp för att kunna hantera massorna istället för att det ska kunna bli miljövänligare. Det och sen den ökade komplexiteten att ett lass grus är inte ett lass grus, för att materialet har egenskaper som skiljer sig åt nästan i all oändlighet. Kan det skilja sig åt egenskaperna hos schaktmassor. Allt från grad av förorenat, hur förorenade de är, till storlek, till olika egenskaper. Vilket gör att det blir väldigt, väldigt komplext. Mm. Och här återigen, alltså kommer vi tillbaka till digitaliseringen. Här är ju digitaliseringen en möjliggörare för att skapa spårbarhet som gör det möjligt för oss att veta vad är det för typ av massor, vart kommer de ifrån, vad går de att använda till. Och därmed också då minska risken för att vi tar förorenat material från en plats och lägger på en annan. Utan att vi kan ta bra material, behålla det i cirkulation medan det som är förorenat går till deponi. Du Anna, om man då vill veta mer om bygglogistik och potentialen, och man kanske jobbar i branschen, vill få kontakt med en forskare inom området eller vill studera eller lära sig mer, vart vänder man sig? Ja, men då kontaktar man oss på Linköpings universitet. Min e-mail är anna.fredriksson@liu.se. Eller så går man in på vår hemsida, bygglogistikgruppen vid Linköpings universitet. Vi är ungefär 9 personer just nu som håller på enbart då med bygglogistik. Vi vill gärna bli fler, så är man intresserad av att doktorera så är man jättevälkommen till oss. Men vi har även ett masterprogram inom digitaliserat byggande kallas det. Det vill säga att vi försöker höja digitaliseringsnivån i byggbranschen och visa då potentialerna med digitalisering. Så att de nya, vad ska jag säga, masterstudenterna vi skickar ut i branschen har med sig rätt verktyg. Så det är ett nytt program som börjar nu i år, i höst, första kullen. Och ja, vi hoppas att det blir en succé, för det behöver både vi och branschen. Och annars, om man är mer intresserad av de här frågorna, så är det också, vi har en seminarieserie som drivs i regi av något som kallas för Brains and Bricks. Där man också är jättegärna välkommen att anmäla sig för nyhetsbrevet och ta del av våra seminarier. Ja, alternativt kontakta PO här så kan han säkert slussa er vidare. Ja, och vi lägger lite länkar också i våra show notes såklart, som ni kan klicka på så att ni kan få tag på Anna och bygglogistikgruppen. Stort tack Anna för att du har varit med i Logistikpodden. Stort tack för att jag fick vara med. Jättekul. Gillar du Logistikpodden så glöm inte att gå in på www.logistikpodden.se och signa upp dig för vårt nyhetsbrev. Så får du alltid information om när nya avsnitt har dykt upp. Gå också in på Facebook, LinkedIn och Instagram och gilla oss och dela och kommentera. Så att vi kan fortsätta att leverera det du vill höra om logistik. Logistikpodden.